nu har vi kört söndagsfys. Vi har kört massa utfall. Och vad tyckte du om det? Det är jobbigt. Väldigt jobbigt med utfall. Det är inte min starkaste grej. Så det var mycket teknik att få in också. Ja, men typ när vi kör söndagsfys så tekniktränar vi ändå lite grann. Kändes det bra när vi körde tekniken? Ja, det tycker jag. Ja. Det gick ganska fort att få in den. Ja. Grunden i alla fall. Sen så är det alltid lite fin liv man måste testa på och sånt där. För det såg bättre ut. Alltså det såg jävligt bra ut tycker jag. Mm. Alltså, det såg ut som att det var lite stabilt. Ja, men det är ju kul att höra. Ja. Det är svårt att se själv som sagt. Ja, nej, men det just det att hålla kroppen uppe som jag tycker är jättesvårt. Tror jag. Ja, precis. Det men det är om, typ, om man tränar på att... Jag är så trött. Men om man liksom tränar på att spänna kroppen och hålla den uppe så tränar man ändå musklerna. Så. Ja, jo, precis. Det är, man får in mycket mer då också. Ja, spänner kroppen. Ja, exakt. Men... du har ju kört en massa söndagsfys och kört lite PT-pass. Skulle du rekommendera det för andra? Ja, absolut. Det hjälpte mig väldigt mycket att komma igång och träna och sånt. Så det skulle jag verkligen kunna göra. Det är det jag gör redan. Så folk pratar om att komma och börja träna och sånt. Häng med på söndagsfys. Ja, kul. Ja, men det är bra. Mm. Men du skulle rekommendera det även för någon som inte har tränat så mycket innan? Ja, absolut. Jag motionerade lite på friskis. Mm. Det var det mesta jag gjorde. Jag tränade ingen så här... vad man skulle säga, mer lite starkare grejer så att säga. Det är bara motionsträning och friskis. Så det passar dig också? Ja, det kommer passar dig. Ja. Passar dig, väldigt bra. Ja, grymt. Det här är mitt första, vi ska göra massa såna här små intervjuer efter passen. Så att, det är mitt första försök. Mm. Andreas är min första offer. Så att, brukar man ju säga så här, testing. Ja, stay tuned för flera såna här. Mm. Och vi ses på ett fyspass. Hej då. Bye.